Uppgift nummer 25, den svarta noshörningen, hörningen, har länge varit utrotningshotad på grund av tjuvjakt. Man har på olika sätt försökt att stoppa tjuvjakten och antalet svarta noshörningar har därför ökat med 60% från år 1995 till år 2005. År 2005 fanns det cirka 4000 svarta noshörningar. Hur många svarta noshörningar fanns det år 1995? Ja. Så i adern då så har vi, kommer ni ihåg att den har ökat med 60. Det betyder förändringsfaktor är 1,60. Alltså från 100% till och 60%, då blir det 160% eller 1,60 i decimalform. Okej? Okay. Kommer ni ihåg när er lärare säger så här? När det är ny värde, dividerar med det gammalt värde, så får vi förändringsfaktor. Det vill säga, gammalt värde, om vi multiplicerar båda led med gammalt värde, så får vi ny värde är lika med förändringsfaktor multiplicerar med gammalt värde. Vi ska göra det här också. Som vi säger, gammalt värde är lika med x. Det vet vi inte vad det är. Sen ny värde är 4000. Alltså 2005. Så har vi x multiplicerar med 1,60 är lika med 4000. Dividerar vi båda med 1,60. Så har vi x är lika med. Jag ska inte visa den nummer. Det kan ni redan. 4000. Dividerar med 1,60. Jag gör bara med min miniräknare här. 2500. Stycken. När det var 1995. Okej. Okay. I bidarna då. Utgå från den procentuella ökningen fortsätter på samma sätt. Hur många svarta noshörningar kan man då räkna med att det finns år 2035? Kom ihåg nu där nu då. Från 95 till 2005, det är 10 år. Så. Och från 95 till 35, det är 40 år. Alltså 95 till 2035, det är 40 år. Men varje 10 år så ökar den 100, ökar den 60%. Så ökningen egentligen är att 1,60 första 10 åren. Sen 1,60 andra åren är det tionde år, om man säger så. 1,60 tredje. Och sen den här 1,60. Fjärde. Alltså den här är 95 till 05 och den här är 05 till 15. Sen den här är 15 till 25 och 25 till 35. Alltså 2035. Och egentligen man kan skriva den 1,60 och skit till 4. Och vi kan använda fortfarande den här. Ny värde är lika med förändringsfaktor multiplicerar med gammalt värde. Så vårt förändringsfaktor just nu är 1,60 upphöjt till 4. Ny värde, det vet vi inte. Det är den som vi skriver x just nu. Och gammalt värde, det vet vi från a. Då har vi 2500. Så har vi x. Nej. Jo, är lika med 2500 multiplicerar med 1,6 upphöjt till 4. Om ni har inte miniräknare som kan ta hand om den här, så ni måste räkna hela den här först. Och sen multiplicerar ni med 1500. Jag vet inte, vänta lite. Jag har min miniräknare här nu då. Antingen ni gör så här.
1,60 multiplicerar med 1,6 multiplicerar med 1,6 multiplicerar med, inte det där, multiplicerar med 1,6 multiplicerar med 2500. Där har ni svaret. Eller om ni har en vetenskaplig miniräknare eller scientific calculator series som ni har. Ni kan använda 1,6 upphöjt till 4. Sånt om ni har sånt, det är okej. Multiplicerar med 2500. Så får ni exakt samma. Så svaret här nu är det. Där. 1000. Nej. 16 384 stycken noshörningar.